Ni har ett skräckindex och ett bostadsindex på Erik Olsson som följer humöret på bostadsmarknaden. Och nivån ser ju onekligen ut att ligga på en betydligt högre nivå än i våras. Varför är det så och vad ser ni för signaler i dagsläget? Om man delar upp dem så är det skräckindexet som ligger på en ovanligt hög nivå. Där ser vi jättetydligt skifte från februari när det var på en ovanligt låg nivå. Och sen kom Trumps utspel om tullar och sånt i april och då stack det upp ordentligt. Och det där påverkar marknaden jättemycket. För de ekonomiska förutsättningarna är egentligen ganska bra för hushållen, men oron om att det kan bli sämre präglar marknaden. Det andra indexet, det ligger på en rätt normal nivå. Det som mäter prisförväntningar och så, det är ungefär som 2022 när räntorna äntligen började gå ner, så att när mardrömmen med höjningar byttes mot tillförsikt. Så att det indexet är rätt okej. Och vilka faktorer skulle du säga, eller parametrar tittar ni på och hur pass väl stämmer utfallet med era prognoser för ert bostadsindex historiskt sett? Bostadsindexet, det har vi satt ihop med 4 stycken statiska frågor sedan hösten 2010. Och det har visat sig ge ganska bra information, för vi har satt ihop frågorna så vi får en samlad bild. Vi frågar vad man tror om bostadsprisernas utveckling, vilken ränta man använder när man planerar sitt bostadsköp för att ha lite koll på räntemarginaler, hur mycket man tänker belåna sig och vad man tror om hushållets ekonomi. Och sammanvägt så ger det en bra bild. Vad är den främsta anledningen till att objekt läggs ut till försäljning som det ser ut idag? Nästan alla bostäder som läggs ut, det beror ju på en förändrad familjesituation, att man behöver byta bostad helt enkelt. Det är ju en grundläggande orsak. Tror du många väljer att testa marknaden där de lägger ut sin bostad till försäljning i form av går det så går det? Eller handlar det mer om ett normalt utbud av säljobjekt men där efterfrågan snarare kanske är avvaktande? Utbudet kommer att bli stort, det är redan stort och det har präglat marknaden länge, men det kommer förmodligen att bli ännu större, och där har vi det här skräckindexet som nu visar att en majoritet vill riskminimera. Man vågar inte chansa för att få ett riktigt högt pris, utan man hellre tar det lite försiktigt. Och det här gör ju att fler väljer att sälja innan de köper än normalt. Så att 65% vill sälja innan de köper och 35% vill köpa innan först. Och det här gör ju att om 100 personer då kommer in på bostadsmarknaden nu när aktiviteten ökar, då vill ju 2 av 3 sälja men bara en tredjedel köpa. Så det här gör ju att vi kommer att få en låsning så att man måste sälja av det här utbudsökningen som blir. Men samtidigt är att man då säljer först, att så många gör det. Det präglar marknaden genom att de måste ju aldrig sälja. Det är därför de gör så, för att på individnivå så tar ju det bort hela risken i bostadsaffären. Men aggregerat så gör det att det blir låsningar. Och då får vi det här, det tar lång tid för man kan vänta hur länge som helst. Mycket osålt för man kan ångra sig och så. Och då blir det ett stort utbud. Finns det områden som sticker ut där efterfrågan överstiger utbudet, skulle du säga? Ja, det gör det ju alltid. Dels på lokalt geografiskt så finns det ju naturligtvis det. Sen om man tittar på bostadstyper så utbudet är mycket mindre på stora lägenheter och villor än på mindre lägenheter. Där är det stor skillnad. Vad ser du för risker med att vi ser ett överhäng av säljare? Risken är ju att det blir låsningar. Man vill ju ha det är bra med en stor marknad och någorlunda balanserad marknad. Ett bra utbud eller ett stort utbud är ju bra i sig, för det gör att det är lättare att hitta en ny bostad. Men det måste vara balanserat också. Och där, om vi då får ett stort utbud så kommer det att bli mer låsningar och trögare marknad. Vad kan vi säga om ränteläget och om skuldsatta föreningar? Hur pass stor betydelse har det för prissättningen på bostadsmarknaden? Räntan är väl egentligen den över tid så att säga viktigaste faktorn nu, skulle jag säga. Sen kortare perioder så påverkar marknadspsykologin mycket, och det är det som skapar oro nu. Men om man tittar de facto så gör det en jättestor skillnad att räntorna har gått ner. På ett drygt år har räntan gått ner med 2%. Så att om du har 3 miljoner i bolån så sparar du 42 000 efter skatt i sänkt ränta. Och det är ju en jättestor skillnad. Om man tittar på din fråga om föreningar så är det ännu viktigare när räntorna var högre. Men just på bostadsrättsföreningar så är det så att där tar styrelsen ofta bundna lån, för det ger mindre risk och det blir lättare att göra en budget också. Och det här gör att många föreningar som då har tagit bundna lån
för flera år sedan när styrräntan var 0. När de förfaller nu, om man tar ett nytt lån, så kommer ju de att få då kanske 2% högre ränta. Smällen blir inte lika hög nu tack vare att räntan redan har gått ner 2% som för 2 år sedan. Men fortfarande så är det en jättestor skillnad om du får en ränta som är 2% högre på ett lån när du binder om.